Yes, ja, tuff match såklart. Hur känns det så här precis efter slutsignalen? Speciellt kanske med tanke på de målchanser ja, du har. Kan du ge oss några tankar kring det? Tungt såklart. Det är precis efter med mycket känslor. Så det är väl svårt att analysera prestationen riktigt utförligt. Så där. Men det är tungt och vi lyckas inte få håll på dem återigen. Vilket är surt. Vi har en del halvlägen. Jag har ganska bra målchanser, så det är, jag grämmer mig över att de inte sitter. Och det är lite marginal emot oss stort sett över hela matchen, tycker jag. Någon tanke om gräset? Det såg ganska uppkört ut utifrån där jag satt i alla fall. Var det någonting som påverkade er ner på plan? Ja, det är sällan jättebra gräsplaner i Allsvenskan så här års, men det är inget som vi ska gå och gnälla över. Vi kommer att spela på de planerna och det är bara gilla läget. Det är samma för alla lag. Så det var inte jättelätt att spela den fotbollen vi ville som vi kan köpa på Tele2 nu. Påverkas ni väsentligt av att ni saknar en naturlig vänsterback i den här matchen? Eller är det någonting som har en stor påverkan? Nej, det tycker jag inte. Harris gör det bra där. Han vikarierar väldigt bra och ger alltid 100%. Så det är just den positionen tror jag inte är super problematiskt om man säger så, i alla fall den här matchen. Det är väl mer spelet i stora hela, att vi kanske skapar lite för lite målchanser i öppet spel, framförallt första halvlek. Även om det är sämre gräsplan och så snacka om, kanske vi måste försöka spela vårt spel, och de gångerna vi gör det så kommer vi loss och det blir ändå halvbra anfall då, tycker jag. Så det är, ja, jag vet inte, det är i stora hela kanske vi ska ha lite bättre spel, men också sätta våra målchanser. Vi har ett gäng halvbra målchanser. Om vi ska avsluta här lite på den ljusare sidan. Du har ju fått en hel del speltid som kapten. Hur känns det som fortfarande ganska ung? Och, ja, har du några tankar kring det? Det är kul. Det är en ära såklart att få vara kapten i Djurgården. Det är inget som jag går och tänker jättemycket över så, utan jag spelar mitt spel oavsett om jag har binden på armen eller inte. Och sen när det åker på så kanske man får ta ännu lite mer ansvar och vara ännu lite mer ledare på planen. Men det försöker jag vara i varje fall. Så det påverkar inte mig så jättemycket, men det är självklart en ära och jättekul. För att avsluta det här, hur kan vi göra annorlunda på lördag? Hur studsar man tillbaka från en sån här tuff match? Ja, men vi spelar på Tele2 då hemma och där är vi bra historiskt sett, så det gäller bara att man kan inte byta upp för den här matchen nu hela veckan, utan vi får ta nya tag och se till att studsa tillbaka helt enkelt och komma igång med vårt spel som vi vet att vi har innerst inne och förhoppningsvis få det stöd från våra supportrar som kan komma och stötta oss. Tack så mycket för tiden. Vad spelar du? Tuff match såklart mot största rivalen. Vad har du för tankar så här precis efter matchens slut? Det är ju inga bra tankar. Man vill ju vinna såklart. Och väldigt tråkigt. Och det svider ju extra mycket när det är derby såklart. Hur förändras matchbilden av att AIK gör mål precis innan paus? Och de är möjligt att backa hem lite efter det och försöka döda matchen. Är det någonting som påverkar er mycket, eller är det någonting man inte direkt tänker på? Nej, det är klart man de vill ju döda matchen och det är ju lite så det blir, och jag kan bli lite frustrerad på mina egna spelare när vi vet att de vill döda matchen och ändå så låter vi dem typ döda och liksom inte hämta bollar när de försöker sega ner matchen och att ta initiativet, gå och hämta bollen och starta matchen istället för att låta dem köra sitt och låta dem döda matchen. Så det är ju vad de ska göra liksom, men det är ju vad vi gör som jag kan bli lite irriterad på. Utifrån det jag satt såg gräset inte direkt top-notch ut. Var det någonting som påverkade er spelare också? Och delar ni den upplevelsen? Nej, jag tyckte gräset var okej. Visst, det var inte helt perfekt, men vad förväntar man sig nu? Men jag var nöjd med gräset, det var inget fel på det. Några sista tankar till Djurgårds supporterna? Kanske inför matchen på lördag mot Sirius? Ja, såklart, vi uppskattar verkligen deras stöd. Och jag själv och jag vet att laget också önskar att vi hade kunnat ge dem något bättre idag. Men
ja, nu är det bara nya tag liksom, och vi kommer förlora fotbollsmatcher. Men en stark grupp och en stark människa är väl hur man tar sig ifrån dåliga dagar och inte att man ska stanna där nere. Mm. Tack så mycket för tiden. Ja, tuff match såklart. Vad är den första tanken så här precis efter slutmatchen? Nej, såklart en stor besvikelse. Jag tycker vi är väldigt nära i slutet och peta in en boll eller två, så är väldigt surt. Hur förändras matchbilden av ett mål så där precis innan paus? Och AIK då har ju då möjlighet att backa hem lite. Ja, men såklart, mål påverkar fotbollsmatcher och speciellt sista sekunderna av en halvlek. Mm. Men jag tycker ändå att vi går ut och ger 100% och liksom gör match av det hela i 90 minuter idag. Liksom. Och sen det är jävligt synd att vi inte får in en boll eller två. Hur påverkas ni av att ni saknar en naturlig vänsterback idag? Nej, men såklart, både Pierre och Elliot är väldigt duktiga vänsterbackar. Men jag tycker att Harris gör en bra match idag igen. Och det är väldigt starkt att vi har spelare som kan spela på många positioner. Och det visar Harris idag. Mm. Tack så mycket. Tack. Ja, tuff match såklart. Vad har du för första tankar så här direkt efter slutsignal? Det är surt. Det är riktigt surt. Såklart. Vi skapade tillräckligt mycket för att kunna få med oss en poäng. Och tycker samtidigt att vi gör en bra insats stora delar av matchen. Men det vill sig inte. Och det gör att det är extra surt just nu. Känner ni att matchbilden förändras väsentligt efter att de gör ett mål precis innan paus? Förändrar det mycket känslan när man kommer in i omklädningsrummet och vilken attityd man måste ta med sig ut därifrån? Så det är klart att det är tufft såklart när man står bra i en hel halvlek. Att i liksom sista minuten åka på ett sånt mål. Skulle göra det tungt, men jag tycker ändå att vi går in med en bra attityd i andra halvlek. Och det är liksom det är tillfälligheter. Vi sätter inte våra chanser, de sätter deras största chans. Och det är inte så mycket mer att säga än så. Några sista ord du vill säga till supporterna, kanske inför matchen på lördag eller något sånt? Men det är klart att det är tufft just nu för såväl supporter som spelare, men i slutändan är det en lång säsong och vi kommer möta dem här igen och vi har andra derbyn att se fram emot och man får ta en dag och hänga med huvudet nu, men vi spelare kommer direkt blicka framåt mot lördag istället, där det finns möjlighet att revanschera sig. Låter bra. Ja, tack så mycket. Yes, tuff match såklart och nu är precis efter slutsignalen. Men har du några tankar du vill förmedla till Djurgårdssupporterna efter den här matchen? Nej, alltså de kommer med många och stöttar oss. Jag ser att vi kan klara att få med oss ett bättre resultat. Så, det är tungt akkurat nu. Hur påverkas matchbilden av att ditt mål så där precis innan paus? Och, ja, det kom ju lite som en smäll då. Man måste ju förändra utgångsläget för resten av matchen. Är det någonting som påverkar väsentligt när man går in i paus eller spelar man bara vidare helt enkelt? Nej, det är ju klart. Mål ändrar kamper och man må ju istället för 0-0 så må man upp och jaga och pröva att skåra, men vi har chanser både i första och egentligen andra omgång, så det är ting vi må jobba med som för att pröva få ting detaljerna över i vår favor. Tungt akkurat nu så där, ja, sån bara där. Tack för tiden. Tack. It was a tough game against the biggest rivals. What are your thoughts regarding the game? It's a disappointing result, obviously. I feel maybe we should have gotten something from this game than losing the game. And well, I can say it's really disappointing. So yeah. It was your first start of the year, I believe, in Allsvenskan.
How did you feel that your individual performance was? I felt it could be better, not at my level best. I felt like I wasn't there fully, but it's one of those games. So I feel I have to pick up myself. We have to pick up ourselves as well, as a team also. Forget today's result and focus on the next game coming on in the weekend. Do you have any words to the Djurgården supporters after this tough game? Like I said, thank you for the support. They came, they supported us in numbers from the start until the end. Disappointed we couldn't give them the result we wanted today, and we work hard and focus on the next game coming so that we can give them maximum points, because they were really amazing today and I feel we should have done better for them that traveled to come here. So we'll work hard and do our best in the next games coming. Yeah. Just to round off, I understand that Shilufya visited. Did you get a chance to meet him? Yeah, he came for about like 2 days. Yeah, so he stayed at my apartment. It was really good to see him. He saw the guys as well. It was really nice of him to visit us after some time. It was a good feeling, yeah. And he'll be back in the blue shirt soon enough, I suppose. I don't know, you never know, football, anything is possible. Yeah, thanks for the time. All right, thank you. Hur går tankarna så här precis efter slutsignal, efter en tuff match? Upp och ner, mår illa, ledsen, arg typ. Väl det egentligen. Mm. Du har haft ganska bra form, men ändå startar du inte den här matchen. Hur kommer det sig? Det vet jag inte, som jag svarade på innan. Jag vet inte, men jag antar att de antog att det passar bättre att starta mig på bänken den här matchen för matchbilden, så att jag respekterar deras val. Så att inte mycket jag kan göra åt saken. Du är en del av ett ganska tidigt trippelbyte ändå. Jag tycker att det trippelbytet förändrar matchbilden väsentligt. Vi skapar chanser. Kalle har en nick, Elias har en chans. Vi skapar chanser, så att vi är nära, men det är inte tillräckligt. Hur kan vi studsa tillbaka till det här? Studsa tillbaka inför matchen mot Sirius i helgen? Alla de här första målet, det är vad jag alltid säger. Är man första målet kan man kontrollera matchen på ett annat sätt. Då kan du i alla fall styra och ställa lite grann. Så att, det är väl det egentligen. Tack så mycket för tiden.